Varmt välkomna till Sigtuna litteraturfestival och vår allra första poesistafett någonsin i vår festivalhistoria. Klockan slår 12 och vi sätter igång. Vi har ett digert program med 6 fantastiska gäster som ska ledas av Åsa Bäckman från Dagens Nyheter. Bengt Jangfelt är... Nu vågar jag prata. Bengt Jangfelt är författare, översättare, essayist. Du är specialist på rysk litteratur, anses som en av världens främsta Majakovskij-kännare. Du har skrivit om Raoul Wallenberg. Och så i våras så kom du med en självbiografisk bok som heter En rysk historia. Ja, det stämmer. Det stämmer. Kan inte du berätta vad du har tagit med dig? Vågar man gissa på något ryskt? Eller? Vad sa du? Vågar man gissa på något ryskt? Ja, jag tänkte så att jag är så pass gammal nu så jag vet att man ska försöka göra saker som ingen annan kan göra. Inte sånt som alla andra kan göra. Okej. Okay. Jag kunde prata om Hjalmar Gullberg om jag ville, som jag, en poet som jag kanske snarare ligger och läser på kvällarna än Vladimir Majakovskij. Mm. Jag kunde, i och med hatt på mig nu, tänker jag också på Bruno Köjer. Jag kunde ta någonting av Bruno Köjer som är en av mina favoritpoeter. Men jag tar någonting ryskt. Och det är en dikt skriven av Vladimir Majakovskij, den ryska futurismens stora namn. Som heter Men skulle ni kunna? Frågetecken. Och jag valde den därför att den är kort. Och därför att man kan prata om den här dikten ur olika aspekter. Den ryska futurismen växte fram åren efter 1910. Där det var det stora moderna genombrottet generellt sett naturligtvis i Europa. Där modernismen kan man säga föddes. Och inom litteraturen så var det futurismen. Inom måleriet var det Picasso, Braque och kubismen. Och de ryska futuristerna kopplade ihop det här, som de kallade sig för kubofuturister. De var ofta väldigt goda målare också och arbetade tillsammans med målare. Den här dikten är alltså en slags plakatdikt, en manifestdikt. Då, där han, den unge poeten, vänder sig mot den gamla konsten. Och jag ska läsa den först och sen tänkte jag, om du inte har någonting emot det, dissekera den rad för rad. Ja. I och med att den är så kort. Och sen tänkte jag avsluta med att läsa den på ryska. Oh, yes. Det brukar alltid vara populärt. Jag stänker färger ur ett glas över vardagens gråa karta. Oceanens sneda käft jag visar i en fiskgelé. Jag har läst nya läppars röst i bläckplåtsfiskens blanka fjäll. Men ni, skulle ni kunna spela en nocturn och stuprörsflöjt? Det är en översättning som Gunnar Harding gjorde för massor år sedan. Den är inte rimmad och det beror på att vi var väldigt måna om att få fram innebörden i den här dikten. Det är så att rysk poesi generellt sett, ja, den är rimmad genomgående. Och det beror inte bara på att ryssarna är bra rimsmedel. Det beror på att den ryska ordföljden är helt fri. Som latin, det innebär att man kan rimma på vilket ord som helst i en mening. Och eftersom det är ett flekterat språk så vet man alltid vad orden betyder. Om de står i dativ eller adjektiv eller akkusativ och så vidare. Det innebär att man kan säga på ryska, jag går in i huset eller huset in i, jag går in, går i huset. Och det spelar ingen roll, allting är grammatiskt korrekt även om det har stilistiska så att säga, konsekvenser hur man använder det. Va? Mm. Men här valde vi att försöka återge innebörden. Jag stänker färger ut glas över vardagens gråa karta. Ja, det är alltså den nya poeten eller konstnären som egentligen han smetar ner, står det på ryska. Han smetar ner vardagens gråa karta som också kan betyda meny eller matsedel. Med mina färska färger, friska färger. Det är ett helt annat landskap som ska målas nu än som har målats tidigare. Oceanens sneda käft jag visar i en fiskgelé. När den gamla konsten då hade avbildat alla dober och så vidare, va, så kommer den nya konsten att visa fram någonting mycket vildare och mycket mer ursprungligt. Det vill säga oceanens sneda käft, där man tänker sig vad då, ett stora vågor, hajar eller vad som helst. Va, men det är någonting nytt och mer rått som ska fram här. Sen säger han så här, jag har läst nya läppars röst i bläckplåtsfiskens blanka fjäll. Jag var en bläckplåtsfisk för någonting. Ja, det är alltså en skylt, va, för en fiskaffär. Va?
Och det är här som man ser alltid i de här alltså, collagen och målningarna som Picasso gjorde vid den här tiden med skyltar och såna här saker. Va? Och där har han alltså läst nya läppars röst. Det här är den nya konsten. Alltså. Det är skylten, som, det är inte det här gamla fina romantiska nationalmåleriet eller något sånt där, utan det är ett rått, det är stadslandskap, det är alltså skyltarna. Va? Och det är han, poeten, som säger allt detta. Och så vänder han sig då till den här poesiläsande publiken och säger: men skulle ni kunna spela en nocturn, det vill säga er favoritgenre, va? På en flöjt av stuprör, en stuprörsflöjt. Ni ser ju ett stuprör, det är ju som en flöjt då. Jag skulle kunna göra det, men jag skulle förmodligen inte spela en nocturn överhuvudtaget. Men skulle ni kunna överhuvudtaget kunna spela er eller sjunga er repertoar eller läsa er repertoar till det här nya akkompanjemanget som den nya staden erbjuder? Och då är han lite nedsättande. Då är han lite nedsättande. Det är liksom den lite borgerliga smaken. Ja, det är den borgerliga smaken, kan man säga. Ja. Han skrev ju under ett manifest som heter en örfil åt den offentliga smaken, den allmänna smaken vid den här tiden. Så det är så, det går ut på. Och det intressanta nu, om man tittar på den här dikten, som sagt var inte någon, jag ligger och läser på kvällarna precis. Men det är hur den är orkestrerad rent fonetiskt. Då. För att det är ju så med A-vokalen, det vet man genom undersökningar på nästan alla språk, att A-vokalen associeras med makt, härlighet, jag och så vidare. Va? Medan till exempel de ljusare vokalerna som I och E, liksom, de är mer negativa. Va? Och här är jaget i dikten orkestrerat helt och hållet på A och O, som är också en stark vokal. Så när han kommer in på sina motståndare, borgarna så att säga, då glider det över i ett helt annat fonetiskt mönster. Va? Nu kan man läsa det här, precis som Majakovskij läste det. Han var precis som Bruno Coelho dessutom en bra estradpoet. Och jag råkar faktiskt veta att jag läser rätt bra. Jag kände ju många av Majakovskijs vänner har sagt att han läste ungefär så här, naturligtvis bättre än jag, men ungefär på det här sättet. Jag сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Här har jag hållit på och repeterat hela morgonen. Men vi tycker så mycket om att höra ryska, så ta det från början. Jag сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Jag показал на блюде студня косы из кули океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зовы новых губ. А вы ноктюрн сыграть могли бы на флейте водосточных труб? Det var därför jag tittade på den svenska texten som jag inte kom ihåg den ryska. Det skulle jag inte ha gjort. Fantastiskt. Men du måste bara fråga den här stuprörsflöjten då, som man stannar kvar i när man har hört det läsa nu. Det här, finns det också någonting, alltså att om Majakovskij under den tiden så hade man ju såna här visioner om att det ska liksom semaforerna ska så här, sjunga fram poesin, det ska så här, luftballong, alltså det där storvulna. Det här stuprörsflöjten, är det något liknande, som att det är en uppmaxad bild, att det är så här stort och mäktigt, det är ut över stan? Ja, det är möjligt. Alltså jag tänker mig, jag kan ju se det här stadslandskapet framför mig, och han gjorde en målning som jag faktiskt har med i min senaste bok, det är från den här tiden, alltså 1913, som är en sån här urbanistisk målning, så staden faller ner över poeten så att säga. Jag tror att om man tänker sig stuprörsflöjten, alltså inte stupränden utan stupröret, då är det ju dels alltså smattret av regn, va? Aha, okej. Okay, ja. Och sen är det själva det rent visuella, att det ser ut som en flöjt som han spelar på, kan jag tänka mig. Men det är klart, alltså till skillnad från de italienska futuristerna, Marinetti och andra, så hade de ryska inte den där riktiga, annat än i vissa uttryck och ord, de var inte så riktigt sålda på det här moderna, helt moderna, alltså man skulle ta bort allt det gamla, utan det var mest... Så, alltså den ryska kulturen var ju så ung. Tänk er själva att när Majakovskij skrev den här dikten, va, då hade den ryska litteraturen i princip bara funnits i 90 år, va, i 80 år. Va. Mm. När Marinetti och italienarna höll på och kastade allting över bord, då hade de ju både den kristna kulturen, renässansen och antiken att tänka på, som låg som en stor
barlast över alla, allting så att säga. Det var ett oerhört tryck från, från det klassiska i Italien. Det var det i viss mån i Ryssland också, men det var ju då från Tolstoj. Han dog ju bara något år tidigare. Mm. Dostojevskij hade dött 30 år tidigare. Och den ryska litteraturen som sagt var skapats i princip på 1840-talet, som vi känner det. Va? Mm. Så inom loppet av, låt säga, från 1845 till 1880, då har vi allihopa. Alltså. Då har vi Gogol, Tolstoj, Dostojevskij och så vidare. Va? Och sen så kommer Tjechov några år senare. Men det är inom loppet av 30 år som den här stora klassiska litteraturen har skapats. Så det var lite svårt att gå emot den annat än i orden, så att säga. För den låg inte som något jättetryck. Va? Stort tack, Bengt. Och tack. Stort tack för er tappra publik som har suttit här i värmen och lyssnat tack. På oss. Då får man väl säga att vår poesistafett har gått i mål. Ja, och exakt klockslag dessutom. Ja, bra. Det är mycket ryskt. Tack så mycket. Tack.